Vad är egentligen ett politiskt parti? Varför är de rika så hemlighetsfulla? Och hur många gånger kan man egentligen vinna det svenska musikexportpriset? Ja, följ med mig in i Mammons rike så ska du få svar. The kingdom of Mammon. Economics, pop culture, finance. Mammons rika. Våren gryr i vinterns trakter där jag frös. Ja, likt våren så är vi tillbaka här i Mammons rike med full kraft. Och jag har med mig tre underbara små vitsippor i form av Agri Ismail, Åsa Lindeborg och Fredrik Strage. Välkomna alla tre. En kort kontrollfråga. Har ni vårångest eller är ni vårrusiga? Vad säger Åsa? Jag är väldigt glad för de här koltrastarna som sjunger på kvällarna. Jag tycker det är helt underbart. Ständigt dessa fåglar på sig. Intressant. Ska vi prata mer om det? Ja, men vårrus. Det är... Varför skulle man ha ångest? Mm. Nu vänder det. Fredrik då? Lite ångest. Jag väntar på att allergin ska sätta igång. Det brukar jag nysa ut hjärnan. Ja. Eller stora delar av den. Då brukar jag uppleva ett visst... En viss harmoni ändå. Okej. Mammons rika. Hörrni, det är inte bara våren som gryr. Den här veckan har vi även sett födelsen av ett alldeles nytt politiskt parti, eller vad vi nu ska kalla det. Folklistan kallar de sig. Det är inga mindre än Sara Skyttedal, tidigare kristdemokrat, och Jan Emanuel Johansson, ex-sosse får man säga. De är ansikten utåt för detta nya parti, Folklistan, som alltså kandiderar till Europaparlamentsvalet. Och jag kände ändå, äntligen va, händer det lite grejer i svensk politik. Det är väl härligt, Fredrik, eller vad säger du? Jag blev först glad för jag fick musikassociationer av namnet. Jag tänkte, vill jag rösta på Folklistan eller vill jag rösta på Svensktoppen eller kanske på Tracks? Det lät som en topplista. Ja, du får såna associationer. Mm. Ja. Agri, vad säger du då? Det är väl ett ganska klatschigt namn, Folklistan. Jag får ju inga positiva associationer. Jag får ju känslan av när länder ska heta demokratisk republik av någonting, liksom att det är lite för, de försöker lite för hårt. Mm. Bara listan kanske. Bara listan. Borde. Ja, tjena, det är listan. Åsa, du som är ändå en politisk varelse och gillar folket. Vad säger du om det här politiska initiativet? Vilket vi inte gör. Jag är mer för listor. Jag är den här åldern när jag gör listor på allting för att inte glömma något. Jag har ju hängt med Jan Emanuel i ett par dagar. Jag har gjort en jätteintervju med honom. Så att jag är lite fascinerad av honom, kan jag säga. Även efter att ha hängt med honom i två dagar? Absolut. Det är tre grejer som jag minns från de där dagarna. Vi var både i Gottsunda där han växte upp och på hans båt värd 50 miljoner kronor, även om man inte ville berätta vad han hade betalat för den. Men det är tre saker. Den ena är att han i sin man bun hade en sån här tandrensare, en sån här mellantänder grej. Mellantänderna hade han i, hade han stoppat upp här. Det tyckte jag var ganska praktiskt. Okej. Andra är att han visade en tatuering med Maria Magdalena som håller i en hagelbussa eller ett sånt här pumpgevär, ja, som italienska insatsstyrkan hade på 70-talet. Mm-hmm. Är det där som han och Sara Skyttedal förenas då, intresset för vapen och kristendom? Just det, hon är också svag för vapen, ja. Men då så sa han så här att det här vapnet behövs därför att jag vill försvara goda värderingar. Han har ett likadant själv hemma. Jag var ju så dum så jag inte frågade om han har licens för den. Och den tredje är ju alla unga män som kommer fram och vill ta en selfie med kingen. Som är så otroligt, otroligt förälskade i den här mannen. Mm-hmm. Om alla de går och röstar, så kan det bli en skräll. Som aldrig skulle rösta annars. Så jag räknar inte ut det där partiet överhuvudtaget. Nej, okej. Okay. Men kanske en motfråga. Sverige är ju inte direkt för att ha få småpartier. Behöver vi ännu ett småparti? Jag bollar tillbaka frågan direkt till dig. Det kanske inte blir småpartier. Det kanske blir ett parti som... Lika stort som Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna. Ja,
Jag blev i alla fall fascinerad av deras hemsida. Mm-hmm. Med ganska eller extrema, ett kryptiskt, någon sorts surrealistisk poesi. Mm. Stavfel kanske. Det lät som om de hade låtit en dyslektisk AI producera stora mängder text. Och det var nästan som en dikt. De skrev: vi siktar, älta, andrar, skadnar, föraska på de vålor som är bra för oss. Det är som Jarls saga ungefär. Ja, men då tänkte jag så här, kan det vara kodat? Vilka vålor är bra för oss och vad är vålor? Mm. Det kan jag berätta. Berätta. Vålor är en gammal måttenhet för fisk som användes på 1500-talet. Alltså en vikt, mängd fisk? Mängden fisk, 10 fiskar. Var en våla. Vi börjar komma bort från ämnet lite. Nej, men jag tänker så att det här kanske de kanske vill satsa på fisknäringen inom EU. Mm. Så här, vilka fiskar ska få fiskas och vilka ska man skydda? Ja. Det är en optimistisk syn på den här neo-nydemokratiska organisationen. Tack för det intressanta inlägget. Agri, vad tror du? Alltså, eller behövs det här politiska partiet eller den här listan till Europaparlamentsvalet? Alltså, politiken har ju allt mer blivit personfixerad. Det finns om man är högerröstare. Varför skulle man rösta mellan KD, Moderaterna, Liberalerna? Alltså det är i princip samma kärnfrågor. Mm. I princip. Mm. Men personligheterna spelar ju enormt mycket roll. Man litar på Ebba eller man litar på Uffe. Så där tror jag att det finns någonting. För att både Jan Emanuel och Sara Skyttedal, jag har ju ingenting gemensamt politiskt med Sara Skyttedal. Jag skulle ta en öl med henne när som helst. Okay. Hon verkar fascinerande. Mm. Det är... Jag skulle ta en öl med vem som helst. Du skulle det? Om de bjöd. Om de bjöd. Ja. Jag tycker att det är intressant det du säger, Agri. För att det hon har, det är ju att man känner att hon står för det hon tycker. Mm. Och det är hennes starkaste USP. I en tid när man tycker att alla andra bara fejkar och liksom inte kan stå för någonting. Hon är trovärdig som politiker. Ja, men alltså, jag tänker att hon är ärlig gentemot sig själv i alla fall. Och det är en bristvara. Men det är bara för att hon kommer från Linköping. Då framstår folk som väldigt förtroendegivande och goda, tror jag. Hon är väl från Brandbergen? Hon har varit i Linköping som kommunpolitiker väldigt länge. Hennes systrar där också. Hon är uppvuxen i Brandbergen. Vi hade rätt bägge två. Den politiska gåtan här är Jan Emanuel som själv har profilerat sig som Sveriges rikaste socialdemokrat. Han svingar vilt mot skatteparadiset Sverige. Men när jag pratar med honom så konstaterar han själv att han har gjort sig en förmögenhet på de här avregleringarna som Socialdemokraterna har drivit igenom. Mm. Och då så säger han så här, att först och sist så är jag girig, säger han. Så han är ju i och för sig ärlig där. Men att försöka få ett svar ur den här mannen är ganska svårt. För att ställer man en fråga så ger han ett svar på mellan 3 och 8 minuter. Det innehåller ingenting. Det finns ingen kärna i det han säger. Nej, men vad vill de föra för politik? Har ni förstått det? De vill satsa på de vålor som är bra för oss. Jag sa ju det. Ja. De vill anti-EU generellt. Anti-EU, ja. Det har jag märkt. Och så har de, när de har fått frågan vad har ni gemensamt politiskt, så är det konservatism och kristendom. Mm. Men är det bara jag som får så här crazy vibbar? Jag minns när jag var yngre och det fanns politiker som säger Birgitta Dahl, som jag kände. Hon vet mycket och hon är politiker och hon bestämmer. Och det känns, hon vet mer än jag. Och nu är det som att så många politiker är så uppenbart galna. Mm. Att det finns något nivå av vansinne i det. De gör saker som är helt bizarra. Jag tänker på det här om man är galen eller inte. Alltså, jag skulle inte räkna bort Sara Skyttedal bort till de galna. Det finns ett mörker i henne som jag tycker är ganska intressant som person. Och att hon inte är en perfekt människa, det är ju liksom ganska attraktivt för en politiker. Men hon har ju suttit i parlamentet i Bryssel i många år. Alltså, hon är ju nog en rätt slipad politiker. Det som jag tycker är intressant med de här bägge två, det är att de är kändisar. Sara Skyttedal visserligen blev kändis genom politiken, men Jan Emanuel Johansson blev ju faktiskt känd genom Robinson. Och det är inte första gången vi har politiker, eller rättare sagt kändisar, som blir politiker. Vi har Martin Melin också, Robinson-kändis.
Alice Ba, Disneyklubben, programledare för Disneyklubben, och Richard Herrey. Vi har ju knappast någon presentation. Är det här en ny företeelse för Sverige, eller liksom, vad säger det här om politiken? I Ukraina, Zelensky, han började, så han spelade väl president i en tv-serie, blev det på riktigt. Ja. Så man ska nog inte räkna bort kändisar. Men är det på något sätt en infantilisering av politiken, eller är det här bara något som alltid har funnits? Det var kanske det jag tänkte på förut. Var det en infantilisering mer än en crazyfiering? Det kanske är så att man upplever alla som infantila när man själv blir äldre. Mm-hmm. Alltså jag tycker det är, den första kändisen som jag minns som blev politiker var Alice Timander. Så premiärlejon när jag var barn. Det? Kristdemokraterna. Det är den första jag minns. Jag är ju så gammal. Och då så vad konstigt så här. Det är någon märklig idé där att inte kända människor skulle vara intresserade av politik. Mm. Problemet är ju när partier tycker att de måste ha kända människor för att kunna slå igenom. Det är ju från det hållet tänker jag att man kan fundera. Men vi har ju ganska få sådana exempel i Sverige eftersom vi är ett liksom folkrörelseland. Ja, det är inte USA där Schwarzenegger blir Nej. Vad var han var? Guvernör. Han var guvernör. Governator. Men Agri, vad tycker du? Är det ett svaghetstecken att man måste vara kändis för att bli politiker med genomslag i Sverige? Jag tror att svaghetstecknet ligger i att om du är kändis så är du redan en offentlig person som får genomlida väldigt mycket skit och ditt privatliv existerar inte. Då kan du lika gärna bli politiker. Mm. En vanlig människa måste ju ta den risken. Man måste vara, det finns en kåthet som man måste ha för att kunna vilja bli politiker idag. För det är inte särskilt tacksamt yrke. Så där finns det ju en överlapp som är rätt naturlig. Sen håller jag ju med om att det är infantiliserande. För vem vill ha... Sen har ju vissa av de här varit bra. Jag menar, om man är republikan och liksom håller med, så var ju Reagan en bra president för de som tycker så. Och Schwarzenegger gjorde ett ganska bra jobb som guvernör, vad jag förstår. Säger de. Clint Eastwood som borgmästare. Ja, precis. Carmel. Mammans rika. Vi pratade om Jan Emanuel Johanssons förmögenhet, och det är även temat för nästa fråga. Rika människor. Det är ju fult att prata om pengar i Sverige. Måste ändå kolla med er i panelen. Hur rika är ni, AG? Alltså jag är ju skyldig mer pengar till en bank än jag äger. Ja, så jag är ju på minus. Okej. Åsa, du har ändå varit allt jag äger är ett lån. Mitt bostadslån. Jag har investerat alla mina pengar i skivor, så jag kommer att casha in hårt om några år. Mm. Kryptiska svar, det brukar man få av förmögna människor när man frågar dem om pengar. Men det är nämligen så här att i veckan så la medievetaren Axel Wikström fram en avhandling vid Örebro universitet där han analyserat hur rika svenskar, alltså framförallt miljardärer, framställs i media. Ni har väl läst hela avhandlingen, Fredrik? Jag skummade den och så läste jag en sammanfattning. Mm. Det som är intressant i den här avhandlingen, det är han beskriver Axel Wikström hur svårt det är att skildra rika människor eftersom de ytterst sällan ställer upp på intervjuer. Jag undrar, Agri, vad tror du? Varför är de rika, de förmögna, så hemliga? För att de behöver inte media. Okay. Varför skulle de vilja intervjuas? Det finns ingenting positivt för dem i att vara offentliga på det sättet. Och det är det som gör det så roligt när Forbes har typ 100 rikaste människor. 100 rikaste människor som vi känner till. De är utanför systemet. De har en egen värld. Det finns inget värde i att bli intervjuad av Björn af Kleen på DN. Liksom, det är ingenting bra kommer hända. Åsa, vad säger du? Vad skulle hända om vi faktiskt fick reda på vad de gör med sina pengar? Om de slutade vara så hemliga? Ja, men jag tror du har en jättepoäng här, varför de inte, de har ingen nytta. Alltså sen det demokratiska genombrottet 1917 så vill inte rika visa sina pengar därför att folk med rösträtt kan liksom ställa till problem för dem. Det jag tycker tror jag också har att göra med att de inte vill fronta sig själva så här, det är att vi skulle uppfatta dem som väldigt tråkiga. Så alltså, vad gör de av sina pengar? Vad kan man göra av sina pengar om man har så himla mycket? Bostäder, bilar, båtar, klockor. De kanske skulle framstå som väldigt ordinära människor också. Är det det som är problemet? Att de rika är så tråkiga, så icke-visionära? Nej, jag känner inte så. De är rätt tråkiga, de jag har träffat. Ja, för du har jobbat med riktigt förmögna människor. Jag har jobbat bland riktigt förmögna människor. Och vad skulle hända om vi visste? Jag var på ett privatplan en gång för att jag skulle till ett möte i Dubai.
Och min fru fick hänga med för att hon var där och jag bara, är det okej? Och så tack, alltså en Mercedes till flyget. Flyget åker när vi är där. I luften så får vi allt, liksom, all dryck och mat vi vill. Och så landar man. Och så är det en bil som tar dig från planet till där de kollar pass. Och så sitter du och tar en kaffe och så är det någon annan som gör allting åt dig. Och hon sa, om folk visste hur de här människorna lever så skulle städer brinna. Och jag tror att det finns en koppling i våra huvuden att rika människor, det är de som lönearbetar och är vd och får men kanske 2-4 miljoner om året. Det är inte det vi pratar om. Vi pratar om en nivå som är helt utanför denna värld. Så jag tror att det finns starka argument till att inte fronta för att städer skulle bli. Men är de inte lika fåfänga som andra människor att de vill synas bara för sakens skull? Vi pratade om det nyss, att det finns kändisar som har det behovet att de vill vara med överallt och de vill bli politiker. Finns det inte gränslöst rika som också är narcissister? Eller Elon Musk är väl det, antar jag. Men han är ju en sån. Ja. Men om man kollar på Paul Allen och han som är vd för Oracle, eller som startade Larry Ellison. Ellison, precis. Ellison skulle gå i pension 10 år sedan och gjorde inte det, för han har ett yachtkrig med Paul Allen som var medgrundare till Microsoft, där de ska bräcka varandra i stora yachter. Mm-hmm. Och gör någon en megayacht så ska den andra ha en större. Så det är så de får uppmärksamheten. Det är bland sin egen krets. Vad vi tycker om dem, det skiter de fullständigt i. Larry Ellison byggde en vacker japansk trädgård i alla fall. Jag såg bilder av dem. Mm. Men det är ändå intressant att man kan bli, alltså man kan ju vinna också mycket på att berätta om sina pengar. Jan Emanuel är ju en sån. Leif G.W. Persson är en annan. Novo Rich. De kan inte göra annat. Alltså, klassresenärer pratar väldigt gärna om sina pengar för att de mäter sitt eget värde som människor i det där. Och lite stolta över sig själva. Men riktigt rika gör ju inte det. Om någon rik människa träder fram och berättar någonting om sig själv, så är det de där detaljerna som man kommer ihåg. Om de har ett intresse för någonting. Jag vet inte om ni minns en intervju. Nej, ni var inte födda då. Men Erik Penser gjorde en intervju för 10 000 år sedan. När han berättade vad han hade i sitt kök på sitt gods i London. Mm. Är det någon som minns? Ja, jag kommer ihåg det. Jag har träffat Erik Penser också. Han är ju en notorisk samlare. Men vad var han hade i köket? Det kommer inte jag ihåg. Ett vietnamesiskt hängbuksvin som hans fru liksom hade lite jobbigt med där. Det är de där exemplariska. Som mat eller som husdjur? Som bodde där, kan man säga. I köket? Ja, alltså, det var väl öppet ut så här, men det var ändå en gris som gick runt där. Det är sådana detaljer man kommer ihåg. Vad var det han samlade på då? Du som... Nej, men han samlar ju på allt i princip. Han samlar på sedlar från han har, alltså, alla länders sedlar. Han samlar på sparbössor. Han samlar på gamla filmer med Helan och Halvan. Alltså antika filmaffischer. Allt, alltså. Och det bästa han vet är att just sitta med en gammal filmprojektor och titta på Helan och Halvan och Chaplin-filmer och spela snooker. Med sitt hängbuksvin i famnen. Jag skulle gärna hänga med honom en kväll och göra det. Ja, gärna. Jag skulle kunna hänga med honom i 3 dygn. Jag tror att han är mycket roligare än Jan Emanuel Johansson, faktiskt. Men vad säger ni? Har synen på riktigt förmögna människor förändrats i Sverige? Vi pratar om att deras beteende är sig likt. Liksom. De Novo Rich de måste skylta med det, men de riktigt rika vill inte göra det. Men har vår syn på de riktigt förmögna förändrats jämfört med 20-30 år sedan? Ja, men det tror jag nog. Men det du säger att folk kids kommer och bara, jag vill det där. Det där vill jag. Jag vill uppnå det. Och generationellt så ser man hela den här högersvängen att liksom dagens ungdom är höger för första gången på väldigt, väldigt länge. Är ju ett sätt att bara, jag ska casha in. Planeten brinner. Det finns ingen tid att jobba till något bättre. Låt mig göra någonting som får mig att tjäna mycket pengar och gå i pension tidigt. Mm. Och det tror jag har ändrats. Du har också importerat en amerikansk syn på rikedom. Då vi inte längre. Det är nästan inga partier som verkligen driver linjen att taxera mer. Nej. Att ta ifrån miljardärerna deras pengar. Nästan inga partier gör det. Och det tror jag hänger ihop med att vi har blivit som amerikaner som tänker att ja, men det är bäst att man inte, om jag lyckas, så får jag behålla mina pengar. Mm. Det är kanske ett korkat sätt att se på det, men det är också ganska optimistiskt. Mm.
Det är nog väldigt mycket psykologi där, men jag tänker att en skillnad från när jag var barn i alla fall, det var okej, det kunde finnas någon så här ilska mot Wallenberg som äger allting och så här, men de skapar ändå arbete. De riktigt rika idag har blivit liksom rika på att äga det som vi en gång ägde gemensamt, välfärd och sådana saker. Där finns det ju en folklig hetta faktiskt emot det här. Man tycker att det är krämeri och liksom ska det vara så här och så där. Ändå händer ju ingenting. Mm. Men det finns ju väldigt många som har blivit rika på helt nya idéer, kan man ju säga. Ja, det gör det också. Men jag håller ju med Jan Emanuel när han säger att Sverige är ett skatteparadis. Alltså att vi har tagit bort förmögenhetsskatt och arvsskatt och fastighetsskatt och skatt och skatt och skatt och tagit bort. Så man blir rik också på att vi har en skev fördelningspolitik. Det är ett väldigt dåligt land att vara lönearbetare i. Det är ett väldigt bra land att vara rik i. Precis. Den här avhandlingen då av Axel Wikström kommer också fram till att vi ekonomijournalister är generellt sett ganska dåliga på att förklara hur dessa miljardärer har tjänat sina pengar. Är det här ett problem, Agri? Jag tror inte det. Jag tror inte att det är där det ligger. Jag tror att det är för komplext och kanske för tråkigt för gemene människa att sätta sig in i. Allt det här står ju redan. Det är inga hemligheter hur det har gått till. Så jag tror inte att det är journalistikens fel. Det, av någon anledning så når det bara inte ut. Mm. Men han verkar inte riktigt heller haja varför vi gillar att läsa om rika. Jag tror att den typen av journalistik fyller samma funktion som när vi på 80-talet tittade på tv-serier som Dallas och Dynastin och Falcon Crest. Mm. Som handlade om oerhört rika människor. Och sensmoralen var att de har hur mycket pengar som helst, men de är ändå inte lyckliga. Mm. Så därför då kändes det lite bättre att inte vara så rik. Mm. Jag menar, det är nog ingen slump att Dallas var gigantiskt i Östeuropa. Någon tokstall i Rumänien byggde ju hela South Fork Ranch utanför Bukarest. För att det var så otroligt populärt. Så, jag tror inte vi söker oss inte till reportagen om miljardärer för att vi vill se någon rättvisa. Bli skipad. Det är inte därför, utan vi läser det för att vi vill se att man kanske inte har det så bra ändå. Makroanalys. Nu ska vi prata om exportindustri. Men inte vilken export som helst, utan svensk musikexport. Som ni alla vet så är det svårt att bli profet i sitt eget land. Jantelagen har oss i ett fast grepp. Jag tänker till exempel på Björn Ulvaeus och Benny Andersson, två hårt arbetande musikskapare som satt Sverige på kartan. Men har de fått tillräckligt med uppskattning? Ja, med den frågan så vände jag mig för en tid sedan till Fredrik Strage och beställde helt enkelt en makroanalys av dig i denna viktiga fråga, detta brännande ämne. Vad är din slutsats? Har Björn och Benny fått någon uppskattning? Ja, inte minst via priset som de har fått från den svenska regeringen. Regeringens musikexportpris som nu i veckan delades ut för 27:e gången. Mm. Det här priset ska gå till... Vad fint att de fick det, för de har ju verkligen exporterat svensk musik. Ja, de fick ju inte det den här veckan. Nej. De fick det år 2000 gick regeringens musikexportpris till Benny Andersson och Björn Ulvaeus. Ja. År 2008 gick det till Björn Ulvaeus och Benny Andersson. Mm. Och år 2021 gick det till ABBA. Mm. Det här ska ges till någon som har varit internationellt framgångsrik och bidragit till svenska musikaliska exportframgångar och till en positiv bild av Sverige. Det kanske därför som mina favoriter Viagra Boys inte fick priset i år. Utan... För deras Sverigebild är mer att alla här går på schack och slåss. Istället gick priset till Loreen, som är den enda förutom irländaren Johnny Logan som har vunnit Eurovision två gånger. Så det var väl välförtjänt. Men hon dök inte upp för att ta emot det. Och det förtar ju lite av dess glans att Sveriges utrikeshandelsminister Johan Forssell får stå där själv med diplomet. Men jag skulle vilja säga om det här priset är att jag tycker att det är märkligt att politiker så gärna vill frottera sig själva med popstjärnor och hylla de svenska musikexportframgångarna samtidigt som regeringen har kraftigt skurit ner anslagen till studiefrämjandet och till kommunala musikskolan. Alltså, förutsättningarna för hela den här musikexporten håller vi på att slakta. Mm. Så det blir en bizarr effekt helt enkelt. Mm. Att det här ska hyllas samtidigt som vi
omöjlig, eller i alla fall gör det ganska osannolikt att vi kommer att få sådana här musikexportframgångar i framtiden. Jag tror inte det. Vad säger Björn och Benny om saken, undrar man ju. Men... Jag tror de är nog ganska irriterade över det här också. Ja. Och framförallt är de nog irriterade över att de inte fick priset i år. Jag hade hoppats att kanske Agneta Fältskog och Anne-Frid Lyngstad eller Anne-Frid Lyngstad och Agneta Fältskog skulle kunna få det. Så vi får se vem som vinner nästa år. Ja. Det ska bli spännande. Vi håller tummarna för Anne-Frid och Agneta. Shop. Och Sally, bing, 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 bing. Analytikerna förutspår en volatil börsvår. Men det är ingenting mot den marknad som finns här inne i Mammons rike. Där går det upp och ner. Den är i princip binär. Det är köp eller sälj. Det är dags för veckans rekommendationer. Åsa Lindeborg, vad blir det för dig den här veckan? Blir det köp eller sälj? Jag säljer Anna Kinberg Batra, landshövding i Stockholm. Man måste bara fråga, har du någonsin köpt Anna Kinberg Batra? Att jag har. Jag tycker mycket om henne. Jag har träffat henne, jag har ätit middag med henne. Okay. Anna Kinberg Batra är en varm och väldigt rolig person. Mm. Så jag gillar henne. Men nu kränger du av henne? Nu säljer jag henne. Varför? Därför att jag ser djupt, djupt allvarligt på det här med vänskapskorruptionen som jag tycker mig... att hon har gjort sig skyldig till som landshövding. Hon har anställt en planeringschef. Ja, och en annan på väldigt märkliga grunder. Och en annan fick sluta också på märkliga grunder. Alltså, Sverige halkar ner i antikorruptionslistan varje år. Varför är det så farligt med vänskapskorruption? Det har vi väl haft i det här landet i 60 års tid. Ja, nej, jag tror att det är livsfarligt när det gäller vår tillit till hur myndigheter och stat och politiker funkar. Vi som sitter här är kompisar. I alla fall uppfattar jag det som det. Ja, nej, förlåt. Men jag tänker att en festlig detalj här, det är ju att tjänsten har inte riktigt, som planeringschef på Länsstyrelsen, har inte riktigt utlysts. Och när det har påpekats för Anna Kinberg Batra så säger hon att men vi satte upp en lapp nere i receptionen. I tvättstugan. Ja, i receptionen. Ja. Ja, och det här är ju roligt för att Anna Kinberg Batras man, David Batra, han är komiker och han har skrivit 4 bästsäljande böcker på temat lapp. I trappen. Vän av ordning. Det här var ju tråkigt. Den som spikar på julafton har allvarliga problem. Och den som inte tar bort luddet ska dö. Kan det vara så, Åsa, att man i familjen Kinberg Batra har en överdriven tilltro till lappar i trappen? Det kan vara så. Listor och allt möjligt, kanske. Ja, trapplistan. Okay. Men sälj på henne. Sälj på AKB, som vi kallar henne. Fredrik... har du någon marknadsrekommendation den här veckan? Ja, förutom att jag vill köpa Agris byxor. Mm. Man kanske kan vänskapskorrumpera så jag får ett bra pris på dem. Ja. Nej, men förutom att köpa hans brallor så tänkte jag gå på punkkonsert i helgen och se The Good, The Bad and The Zugly, ett norskt band som har blivit kända, eller de har anklagats av mer renläriga punkare för att vara hycklare, för att de pratar om att rasa mot systemet samtidigt som de tar emot statsbidrag. Mm-hmm. Och de har gjort lite av en grej av det. De säger att de spelar statsfinansierad oljepunk eller corporate rock, företagsrock. Jag ska gå se dem, och det blir ofta på deras spelningar en så kallad moshpit, när folk tumlar omkring framför scenen och knuffar på varandra. Det här undrar man vad det är. I min ålder så måste man... ett klipp. Ja, det här klippet visar en typ av moshing som jag tänkte ägna mig åt. Cockroach mosh. Man lägger sig på rygg istället och bara sprattlar med ben och armar så man inte riskerar att ramla omkull. För i min ålder så kan man bryta lårbenshalsen när man gör det. Så jag vill... cockroach mosh är vad jag köper den här veckan. Förutom Agris jättesnygga YSL-byxor. Okej. Jag undrar om man ska kommentera det här beteendet. Jag tycker det är säkert och så, men det tar ju väldigt mycket plats. Det är egentligen inte så nytt. Jag läste om det här på sajten Metal Sucks. Men sen kom jag på att i filmen Delta-gänget från sent 70-tal så finns det en scen där de har toga-party. Och då vrålar John Belushi, Gator! Och alla kastar sig ner på golvet och sprattlar som alligatorer. Mm. Det är nästan exakt samma grej. Mm. Från alligatorer till Agri Ismail, vad säger du? Har du någon, är det någon köp eller sälj? Jo, men det är köp den här veckan. Och det är köp av finanstidningen Financial Times faktiskt. Okej, okay, hela tidningen? Hela eller tidningen. Okay. Som jag prenumererat på till och från i många år.
Men häromdagen så fick jag den här känslan att jag håller ju inte med deras världsbild. Men de dumförklarar inte sig. Nu känns det som att om man tar, om man läser en högerskribent så är det gjort för att jag ska bli arg på det. Om, det är säkert samma sak på det motsatta hållet om man läser en vänsterskribent. Ja, det här är dumt och korkat. Det här är smarta människor som redogör för hur de ser världen. Och det är någonting som jag känner att det, så borde det vara. Det kan jag leva med. Visst. Det är en bra tidning alltså. Absolut. Men vill du köpa hela bolaget eller vill du köpa hela tidningen från första till sista sidan? Alltså helst skulle jag vilja köpa innehållet i deras helgbilaga How to spend it. För att 6 dagar av 7 så är det hur tjänar du pengar en dag. Dagen Gud vilade så får du spendera de pengarna. Och det är helt absurda saker där. Det är... Men jag tycker det är intressant att du säger det. För att i USA så finns det ju elittidningar som verkligen... Det finns en elit i USA som vill bli informerad. Mm. Och sen så drar man sina egna politiska slutsatser. Men man vill ha informationen. Mm. Och det kommer de ju med som... Vem som helst kan läsa det och känna, jag fattar mina egna beslut, men det här är ändå vad jag får veta. Exakt. Men fyller inte tidningen Connoisseur samma? Mina kära vänner, jag känner att när vi börjar prata Connoisseur i Mammons rike, då är det dags att avrunda. Tack för att ni såg oss idag. Vi är tillbaka om en vecka med nya brännande och aktuella, kanske roliga rent utav ämnen. Se oss igen då. Nu tackar vi för oss. This is the end and we will be back. The kingdom of Mammon.